Alright, så där känns samma stress, fuck. Och jag vann idag en ny lite fortare video på min YouTube-kanal. Jag tänker bara vara lite snabb här i början och säga, det här är en, ett game taget från min stream där jag och Cytos körde. Som sagt, den nya seasonen är säkert ute redan nu när ni kollar på det här. Men det är nämligen så att det är många som spekulerar om Tilted kommer försvinna nu i nya seasonen som kommer. Jag vet inte riktigt. Men som sagt, ni som inte känner till Cytos, länk till hans kanal finns ner i beskrivningen. Vi körde många games under den här streamen. Det här gamet tyckte jag att jag stack ut lite extra, jag vet inte. Och Cytos, det finns även ett game där. Det han och vi körde på hans kanal som ni kan checka in också. I alla fall, jag tycker inte snacka mer. Men som sagt, nu får ni se ett game från min stream. Jag vet att jag brukar inte gilla när jag bara lägger ut såna här tråkiga games från min stream. Jag gillar att göra, vara kreativ bakom det hela. Men ni får det bra, så hörs vi nästa, i nästa video. Ni får det bra, hoppas ni haft en trevlig valbror. Ha det gött, hej, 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 hej. Jag postar igen, det är bra. Eller en post i alla fall. Vad fan är det? Give me. Jag kommer. Det här. Vad är det för jävla skitgear alltså? Riktigt. Det är där vi sen. Sen. Gå. Jag tog ens upp den här kvar. Hallå. Är det fan här? Alltså, varför kan jag inte bygga för? Jag har inga material och så. Fy fan vad fult. Ey, du vet, han stod i reviven den andra killen. Så jag lät han reviven och sen dödde jag de två. Åh, oh, vad fult. Ingen bolt här uppe. Vilka troll. Fick jag inte bygga för? Maybe it's a bug. Och det är folk här. Där kommer. Vi är i samma ställe. Alltså det är typ inne i macken jag ser. Och där kommer. Men nere i macken. And another one. Ett uppe. Nice. And another one. Da, da, da. Nice. Bra. Bra jobbat. Bra jobbat. Bra jobbat. Okej, okay, nästa, jag, nästa. Jag hoppar på sånt där. Den gamla killen. nu kör vi. De är borta vid... jag vet vad det heter, men monsters. Åh, oh, där, men... de, ej, skjut ner där. Åh, de är uppe i den där, ja, du fattar, porten. Vad fan? Här, vi går, jag kör. Ja, kör upp va. Det finns en dörr igen där man hoppar. En knockad. Åh. En till där. Ett hoppe. Vi tar här. Ahaha, noppa dog. Är det fler? En till död. Nice. Oj, jag är ett hoppe. Uff. Jag är så låg. Jag är med. Han är död. Ah, nice. Ta det lugnt. Jag måste hylla mig. Jag var låg hela tiden. Ja, bra. Uff. Ha bra, Nono. Ha a good time, man. And another one. Bara heal up. Ja. Slänga pots, eller det finns säkert där uppe någonstans. Ingenting. Okej. Lägg här uppe. Ingen jävla... wow. Vart? Ja, det var det. Ja, här är jag. Här är det. Det var ju någon jävla... Ja, där, här borta finns det. HP, om du vill ha. Ja, du kan... Ja, det spelar ingen roll. Du kan ta med det om du... Jag kan ta det. Det ligger dock en 50-pott där. Ja, precis, jag såg den. Ta den du. Okej. Så hittar jag mig nära. Ajt, brorsan. Aj. And another one. Tjena, Kotti King. Vad händer, killen? Är det bra? Microphone activated. Klunk. Vad dricker du, säger jag? Jag dricker vatten. Water. Du sa nyttig, så kommer jag med cola. Hallå. Du är jävla cola med. Jag lever med cola. Ja, fan. Okej, jag säger så. Ja.
Jag vet vad jag kommer svara, men Cola eller Nocco? Ligger potsen sen. Oh, nice. Och då ska jag svara på det. Ja, Cola eller Nocco. Jag vet inte. Du vet inte? Okej. Nej. Alltså grejen är, jag dricker inte lite Cola för att jag dricker socker skit. Ja, jag förstår. Men det är fortfarande ett sötningsspel, det är ju Nocco då. Ja, då. And another one. Ja. Jag förstår. I got you, man. And another one. Ja, vad drar vi då? Ska vi chilla kvar en stund? Vad tycker du? What do you think, man? Vi drar. We get this. I'm out of here. Go. Får man lite trä? Jag har bara 150 trä. Jag har 85. Men det löser sig. Folk heter Lama från bergen, jag tycker att man ska gå dit, för jag vet att hon ljuger. Det är därför alltså. Lama. Hur ska ni kunna se en lama bakom bergen? Det är den, jag undrar fan det också. Fan, går det ihop? Svårt det här då. Tekniken är svår. Ni sitter säkert bakom bergen. Det var bakom bergen. På andra sidan mappen, det finns en lama. Ja, där borta vid Willywood. Aha. Det är den. Det är den, manny. Fan, de har lagt in hela laman alltså. Ja, faktiskt. Fan alltså. Nog deal är bekymmer, jag tror typ 10 minuter kanske. Så är 10 minuter? Nej, 10 sekunder menar jag. Jag bara, what? Jo, 10 sekunder brorsan, jag har ju sett lite turnering. And another one. Så jag skulle bara se om du hängde med. Aha, det är den. Den byggs av fan 156 typ, 150. Nice. Eller nice menar. Det är nog det nice, det får jag make hits. Ja, yeah, boy. Grejen är, jag har ju en lama i min ryggsäck, så liksom, det är nice. Haha. Där kommer season 4 ut, jag vet inte alltså. Ingen som vet. Det är en där. Vadå? Han tankar igång, han är ett råd. Han är ett råd, han är one shot alltså, Oh fan, låg. Han är så låg. Nice, bra. Dödde han? Nej? Nej, han är kvar här. Kan jag bara på? Död. Ja, nice. Fan. Ligger bra shit här. Bra shit. Du, jag fick, du vet den nya granaten här, jag håller inne. Fick han två pers med den. Nej, såhär dubbel till. Ja. Nice. Alltså jag kastar en, så kommer till, kastar en till. Haha, sjukt. Jag gillar de nya granaterna, faktiskt. Men jag kör inte med dem så mycket. Men kan man träffa en, alltså på en, kan du fastna på en spelare? Ja. Ej, vad sjukt. Det är roligt med det. Ja. Fan. Det är en sugkropp. Jaha, fan vad roligt om man träffar någon i huvudet liksom. Ligger 50 pottar, du kan ta den om du vill. Nej, ta den du, ja just det, tänkte jag. I thought so too, man. Take or leave it, man. Lät som folk sköt här, eller var det typ hus som lät? Ingen aning. Kan husen låta förresten? Alltså det är hus låter, trä lever ju. Ja, exakt. Det är liksom knakar. Kan hus låta? Vete fan. Säkert.
alla är typ ledig imorgon. Det är Valborg imorgon. Det är Valborg imorgon. Jo, men det är ingen röd dag. Nej, fan. Men det är skönt när alla har ledigt. Ja, fan ja. Det är bara söndag då liksom. Man bara, ah, röda på tid också. Får ju typ ledigt till onsdag. Ja, just det. Shit. Du, jag har fan lunchlåd om vi pushar lite. Sen. Vad sa du? Jag har lunchlåd där sen ska vi kan pusha. Fan vad nice. Fan vad nice. Märket här. Nice, nice. Kommer att heala upp det, vet jag. Ja, boy. Ja, boy. En riktig man. Som en riktig norrlänning. Jo, man visste. Vad man kissar du? Det är fan 8. Oj. Kom, röka, kom. Shit, spring. Vad sa du, lunchlåd? The words won't come out, man. Jag blir lite så här höjdrädd när jag springer upp så här. Höjdrädd? Ja, men jag är höjdrädd. Jag är rädd för att ramla ner. För om jag ramlar ner, då vet jag att jag dör. Fan. Det här är den. Oh. Här kommer vi! Joho! Bom, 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 bom. Ba-da-la-la-la-la-la. För när du byter, oj. När du byter hugget såhär, du tar bort animationen så det går fortare hugga. Ser du? Vadå för något? Nej, jag snackar med chatten. Aha. Det går fortare hugga när jag såhär. Jaha. Om du tränar på det. Ja. Jag är inte såhär duktig på det. Nej, men jag ska jobba på det. Jag gjorde typ såhär i början bara. Bara, hur ska jag göra så bara. Ja, det är svårt att börja, men det gäller att hitta ja, tekniken. Så, träna bara. Åk till Willingwood så bara. Ja, helt säkert. Vi ska ju dit nu, så vi ska ju lite träna nu. Så nu yeah, boy. Träning är färdighet. Jo! Hur var det på gymmet då förresten? Var bra eller? Jag ska inte ljuga. Alltså nu senaste veckan, jag har bara gymmat en gång den här veckan. Jag var uppe såhär 3-4 gånger på veckan. Men nu, du vet, man har fyllt 18, du vet. Man måste liksom till det lite. Ja, det är det. Men jag kommer igång snart. Ska jag... Ja. Måste, men det är så. Men alltså det har gått bra, så jag märker resultat i det. 255. Alright, man, alright. Nej, men man märker resultat. Det går ju snabbt sen när man är inne i det. Det som är kul. Motivation, mannen. K, hur fan tappar jag hoppet där? En jävla meteorit som slog ner, jag bara jävlar. Vi pushar dem. Eller ska vi göra det? Men vart är de? Vad sa du? Med 250. 250, okej, där då. Alright, man. Ja, de är där. Ja, där ser de. Ja, de går ner nu. Vi går upp här. Då får vi möta dem. Jag förstår. You understand? Han kanske såg mig, men we'll take them out. Men han såg bara mig. Han kanske bara, åh, han är sol. Och sen bara, bam. Sen bara, bam, man. Nu kommer det. Bam. En taggad. 86. Fick han shit. Oj. Jag kommer. Oh, fuck. Varför kan jag inte bygga? And another one. Oj, det är där. Men är skitlock, nice. Döda. Bra, Sajan, bra. We're running, yes. Lin skar här. Ja, jag skit. Oj, jävlar, skit ner det så skit. Va? Vadå? Hejdå! Nej, ja, det var awesome. Vad fan? Jag har minus med massor. Ja, oh, nice. Men jag tar dem på vägen. Eller jag tar dem sen. Men de är där vi var innan. De är där vi var. Okej. Och där, jävlar. Oh, alltså, jag tror du beträffar först. Nej. Vi går ner mot skogen, kom. Oh, fuck. Jag träffar mig lite. Oj. Pika då. Oh, är knockad. Nice, vi går för det. Ja, fan ja. Kör för det. Här, sessan. Pressa. Där man gör. Han har stuckit. Ovanför oss. Vi måste svinga in i cirkeln, skit han. Ja, kör, jag ska bara hila mig två gånger. Oh, jävlar vilken jävla fight man har haft här.
Björn. Han är bakom dig. Han dör. Snyggt. Fan vad fult jag kommer bakom. Jävla baiter alltså. Ej, de är 336. And another one. Yes. Kan vara någon close också, jag vet inte. Var de byggt här? Ej, vart är mina mods, hallå? Åh, oh, det är två pers. Nej, de kan inte bygga. En knockad. Pushar. Jag kommer. Kom sen. Har du han? Han dör. Bra, snyggt. Han shag också. Åh, oh, nice. Men det kanske är bättre om du tar han. Nej, jag har. Det ligger på ett högre. Nice. Kom igen nu, Sajan! Bra, Zaitos! Kom igen nu, gubben! Det kanske blir en YouTube-upload på den här, man vet aldrig. Man vet ju fan aldrig. And another one. Vad är de då? And another one. Nu är det inte våra gamer, nu kommer vi losa. Det är avsnittet vi var här, men om ett kommer, för man tror att det är någon som tog in i träna eller skjuter på till träna. Ja, jag förstår, förstår. De kan vara NE. Enni. Arra mig. Kan vara där på skärm. Jag ser ju det. Du förstör ju typ hela Wilding Woods. Fan. Bra mods har du. Ja, jag håller med. Åh, en stor blå här. Nice. Fan. Helvete. Fan, vad är det sjukt. En blå AR om du vill ha det. Men jag antar att vi inte vill ha det. Vad fan går det att bygga här för? Where are everybody? Har du mycket material eller? And another one. Ja, då. Jag har inte så mycket. Okej, ja. Ja, droppa lite trä. And another one. Thank you, Sean. And another one. Så kan du typ träffa så här oss också, som jag träffa så här. Ja, nej, jag vet inte. Nej, det, alltså, den tar inte där med boss, men den liksom den oj, fan gör jag. När kom den där? För jag har varit borta i helgen, sen bara bom. Ja, men den kom nyss upp. Jaha, okej. Okay. Finns uppdateringen. Ja, så kolla! Där gick ju bort! Och där, de är där borta, Vart? Där borta vid, där de byggde. 15-20. Vi sköt samtidigt här. Åh, en knockad! Ja, kör, jag lunchlåda, kom. Hallå, kan jag inte bygga för så? Jag kommer, mannen! Jag ska kolla på honom. Hej, kolla! Nej! Ey! Jag tycker att du ska kolla på honom. Ey! Ey, vad sjukt! Vad bra game!